Alltså en av Julias finaste egenskaper, det är alltså det folk pratar om att de ska göra. Det gör hon. Jag tror att alla par pratar om att alltså, vi borde gå på någon danskurs. Vi gör ju aldrig någonting kul. Så kommer man ju aldrig iväg på den här danskursen. Men Julia, när man har suttit och pratat om den där danskursen, då har hon bokat den en vecka senare. Åh oh, gud vad roligt. Det är som en sån här svart klubb. Hello! Alltså jag är så jävla dålig på att dansa. Jag får liksom nästan lite panik när Bingo så här på lördag morgon tar mig och liksom ska svänga runt mig och sätta på den här låt. Det är sånt vi gör på lördagar. I love your shoes. You know the dance so alone. Nice. Yeah, yeah. I have träskor. Yeah. Yeah, it's because it makes me look taller because my fiancé is very tall. Jag frågade Bingo innan vad jag skulle på mig. Jag hade valt ut några jumpsuits. För jag vet att bachata, då har man så här en kroppsstrumpa liksom. Men så tyckte Bingo att jag skulle ha det röda sättet för att det var lite mer salsa och lite mer så här spansk dans. She have a jumpsuit. I told you I should have my jumpsuit. You this look, is more salsa, right? You look very salsa. Very salsa. But it's no ass. You've got the movement, the Latin flavor. Jag skulle inte ha lyssnat på honom. Alltså jag hade ju rätt, nu hade ju instruktören exakt det som jag hade tänkt ha på mig. He is very good at dancing. And I'm very bad. I don't have the hips. You know, I'm like a fridge. I don't think you can do it. När jag har druckit, då tycker jag att det är kul att dansa. Jag tror att jag blir bättre då. This is good for the hips, right? It's very good. Listen you up. Oh, loosen my ass. Yeah. No, I say, loosen you up, loosen your life. Det är skönt att ha en drink. Så står man liksom så här, bara så. Så. Eller så här. Alltså, har man ju klackar också, det blir alltid mycket lättare. Så står man bara så här. Tu cintura, que sabrosura. Me dejas loco, un poco loco. Jugaremos hasta el amanecer. Suavemente contigo, suavemente conmigo, dancing slowly, you and me. Suavemente contigo, wherever we go, the one and only, bésame, suave. Ah. One, two, three, four, five, six. Det är verkligen osexigt att vara dålig på att dansa. Alltså jag är så jävla osexig när det kommer till dans. Jag känner mig så stel och jag tycker det är så hemskt. Det finns liksom inget liv i de där höfterna. Aha. Alltså när jag sitter här så tänker jag att jag rent teoretiskt skulle kunna bli en bra dansare genom att träna. Sen så när jag väl står där så känner jag bara så här, det här är genetiskt. Alltså det går inte att få in alla de här stegen. Men jag ger inte upp. Basics. Alltså Bingo är ju så bra. Alltså hans höfter och hans liksom, han kan liksom köra både höfter och armar och le samtidigt. Jag kan typ köra en arm samtidigt. Will you hold the lady? First you hold her. Oh. Can I touch? Yeah. Just a bit, okay? Down. And now you lift your hips up. put your body up. Aha. Relax your shoulders. Relax your shoulders. Relax. Is there something wrong with your shoulder? No, I'm just stiff. Show me what you got. So down. But there's something wrong with her. Det är som när man fäller träd, en sån här 100-årig gammal ek ute på Djurgården och den bara, du vet, den liksom, och så bara. But she sounds like something is broke. Hon bara. Alltså hon lät liksom som ett djur typ. Och så relax. Right, hips up. Det kändes inte som Shakira direkt. Jag tror inte Shakira skulle stå och dansa. My hips up. Det skulle inte. Så låter inte Shakira när hon dansar. Det tror inte jag.